Som sagt så kommer jag nog mest använda det här för att reflektera, utagera, spotta ur mig tankar och funderingar som jag har. Som man får när man är pappaledig. Och som jag sa tidigare, det stället som jag skulle eventuellt rekommendera idag var stängt. Så jag kommer återkomma till det. Det har dragit mig lite för att börja filma. För det är en liten dum och märklig känsla att gå runt och prata med en kamera, telefon, vad man nu eventuellt använder för medium att filma med. Just nu så använder jag min telefon. Mest för att jag inte har någonting annat med hyfsad kvalitet att filma med. Jag följer en hel del andra bloggar. Det finns både bra och dåliga. Kommer säkert prata om dem senare. Den som ska ha stor teknisk cred med ganska många tummar upp är Johan Hedberg. Hans kanal Matgeek. Nu har ju han en kille bakom sig som hjälper honom att filma. Och eventuellt kanske sätter upp det tekniska. Eller om Johan själv sätter upp det tekniska och låter Anders eller Andreas, tror han heter, filma för honom. Jag vet dock att han klipper väldigt mycket själv. Vilket är lite roligt, för det är faktiskt väldigt bra klippt. Sen har ju han en hel del bumpers också. Typ intro, outro och så vidare. Sen har vi ju några som inte klipper själva, som jag följer, som nu har blivit föräldrar. Grattis till dem. Jag är Jocke och Jonna. Jag vet att Jocke håller på och bygger en eventuell studio till klippning, eller om det bara ska vara musik. Och gärna återkomma till. Som sagt, jag ska försöka filma en hel del. Kanske inte varje dag. För det känns otroligt dumt. Väldigt, väldigt dumt. Att gå här. Prata med en kamera. Utan vetskapen att det kanske bara en eller två som kommer se det här. Eller eventuellt prenumerera. Lajka, vad vet jag. Som sagt så kommer jag nog filma 90%, kanske till och med mer, när jag är ute och går med han som är där bak. Jag kan inte lova något, men det kan hända att det eventuellt med tidens gång blir någon live medan man går, eller inte. Det får vi se. Ja. Hej så länge.